För att förbättra förutsättningarna för både landslaget och spelarna arrangerar förbundet i samarbete med SOK årliga fystester av de spelare som är aktuella för landslaget. Sedan starten i början av 2000-talet har man nu börjat få en bra bild av hur spelarna utvecklas fysiskt. Alltså jag känner i år att jag har bättre på snabbheten och sådär. Så att det har varit en grej som jag har velat jobba med. Så för min del känns det bra. Jag är glad idag. Hur hänger de lite yngre tjejerna med, tycker du? Ändå bra tycker jag. De är ju ganska unga och det är bra att de slussas in tidigt i det. Så att det är bra. Nej, vi tycker att det ser jättebra ut. Vi ligger på en konstant hög nivå och man såg ju ganska tydliga förbättringar de första åren när vi började med det här. Nu har de ju kommit upp på en sån nivå så att det blir väldigt, väldigt svårt att förbättra sig varje gång. Upplever du att fysträningen har förändrats på klubbnivå sedan du kom upp till Allsvenskan? Ja, det tycker jag. Man ser stor skillnad. Jag är bara 24 år, men de som är mellan 19 och 20 här nu, de ligger ungefär på den nivån som jag ligger på nu. Så att antingen är det jag som är dålig eller är de väldigt bra. Så nej, det är klart att jag tycker att styrketräningen har blivit mycket, mycket bättre och annorlunda. De här testerna har under veckan genomförts på 3 orter i landet. Vi besökte samlingen i Linköping och mötte där en del bekanta landslagsansikten. Samtidigt påminns vi också om den kommande generationsväxlingen. Och det är väl framförallt på backsidan som det gamla gardet fortfarande har bitit sig fast. Men unga Anna Lindblom är en av dem som väntar på sin tur. Jag tror jag har ett bra chanser. Jag vet vad jag vill och jag vet mina kvaliteter. Jag tror på mig själv. Vad krävs för att du ska komma in då? Ja, kämpa på. Köra på, få mycket speltid i Hammarby. Utvecklas så som jag gjort nu de här åren i Hammarby. Bara fortsätta att köra så tror jag absolut.